Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet. Mitt namn är Feke och den här kanalen är för oss som är intresserade av skolfrågor, skolforskning och där jag delar med mig av mina erfarenheter av dessa utifrån min roll som lärare och kvalitetssamordnare. I den här filmen så kommer vi prata om ett väldigt hett ämne just nu som är då AI i skolan. Och jag kommer ju då prata utifrån mitt perspektiv som lärare. Jag är ingen expert på ämnet, men däremot så är jag väldigt intresserad av just digitalisering, digisering och hur man kan använda dessa olika typer av verktyg för att göra vår undervisning med så hög kvalitet som möjligt för våra elevers skull. I den här filmen så kommer vi prata om, okej, vad är AI för någonting och vilka olika typer finns det egentligen? Sen kommer vi titta lite grann på den forskning som finns runt omkring ämnet och vi kommer avsluta med mina reflektioner rörande möjligheter och utmaningar när det kommer just till AI i skolan. Varmt välkomna! Så inledningsvis då, vad är AI eller ChatGPT, Bard och Bing? Vi har hört många av de här namnen säkert. Jag märker till exempel i de lärartidningar som jag får hem så diskuteras det här ämnet väldigt flitigt. Och jag frågade nämligen ChatGPT själv då, som är alltså en form av språkmodell som har tränats av någonting som kallas för OpenAI, att förklara, vad är du för någonting? Och då säger den så här, ja, jag är en språkmodell som sagt, som är utformad för att förstå och generera mänskligt språk på ett sätt som liknar hur människor tänker och kommunicerar. Och jag ska visa lite grann alldeles strax här hur det ser ut när man använder den här. Men det som är så läckert är att man har en chattruta där man kan ställa i stort sett vilka frågor man vill i den omfattning som man vill ha. Så man kan vara väldigt specifik och säga så här, jag vill ha i 100 ord att du förklarar för mig Sveriges historia. Eller man kan säga i en text på 800 ord av hög akademisk kvalitet, förklara någonting för mig, och så får man det. Så den är alltså ett sätt att kunna lätt komma åt den här typen av artificiell intelligens eller maskininlärt innehåll som då vi kommer kunna se mer och mer av i skolans värld. Och det här har blivit en väldigt stor fråga, just kanske framförallt eftersom det kommer ha en så stor inverkan för oss. Men jag ska komma till det alldeles strax. Och nu istället så ska jag visa lite grann på hur det fungerar. Och då gör man så här. Man skapar ett konto på hemsidan som är chat.openai.com. Och sen ska jag visa liksom hur det ser ut när man har kommit in där. Så ett ögonblick. Här kan vi se det när jag har kommit in på chat.openai.com. Här hittar vi alltså en inloggning. Man klickar då på sign up och skapar sig ett konto för att sen kunna komma in då i själva ChatGPT-gränssnittet. Så börja med det. Skriv upp det där, klicka på den. Jag kommer lägga själva länken till den här sidan i kommentarsfältet till filmen nedanför. Och här ser vi då vyn när man har loggat in. Här ser vi då lite exempel på vänster sidan vad man skulle då kunna ställa för typ av frågor till ChatGPT. Vad den har möjlighet att göra. Då beskriver den till exempel att den kommer ihåg vad man pratat om och på så sätt att den kan då vara en del av en längre konversation. Men även också begränsningar till höger att ja, men ibland så kan det vara fel information eller liknande. Och det jag gör nu är att jag börjar med att gå ner här till vänster. Eller i mitten, från mitt perspektiv. Och så kommer jag skriva ett meddelande. Då skriver jag så här. Då skriver jag hej. Hej ChatGPT. Berätta om dig själv. Så börjar vi på det viset. Så får vi bara se hur det ser ut när man genererar den här typen av innehåll. Och då nu har jag valt att skriva på svenska. Den gör även det också på engelska såklart. Jag använder engelska och svenska för att jag har de två språkerna som ämnen i mitt yrke. Då. Och då beskriver den det som jag nämnde tidigare när jag hade frågat den också. Men okej, den är en artificiell intelligens som då kommunicerar på ett mänskligt vis. Och också just att den har den här språkinriktningen. Och det som är så läckert här är att den då kan beskriva lite olika saker på egen hand. Och att den också förklarar då att den är tränad på de här typen av frågorna, men det är så bra också att den också nämner integritet. Och nu kan jag ställa samma fråga som jag gjort tidigare. Det här med då, okej, ChatGPT, vad har du för användningsområde i skolan? Vad har du
så kan vi fråga den så här, så får man hjälp på det viset. Och det är det här som är så intressant också, för den genererar det otroligt snabbt. Och menar, jag också får, jag kan bestämma om jag vill använda det på vissa speciella vis. Jag ska alldeles strax när den har genererat klart det här då säga, ta den här informationen och gör det som en tabell. Eller jag skulle kunna be den till exempel, okej, kan du sammanfatta det här så att det blir lättare för någon att förstå det. Ta ut nyckelord eller vad det nu kan vara för någonting. Den nämner några sådana saker som jag också går in på i den här filmen. Jag kommer prata om det lite senare. Där med till exempel automatiserad bedömning eller till exempel specialundervisning. Och nu ber jag den göra texten till en tabell då. Bara för att visa på lite användningsmöjligheten och användningsområdena som finns här då i just det här gränssnittet. Det är inte bara att den genererar text, den kan också göra andra saker åt oss. Den skulle till exempel kunna ta den här texten och göra om den till en tabell, eller den skulle kunna en punktlista, eller ja, vad vi nu tycker är intressant. Och det är det som är så häftigt då, att den har otroliga möjligheter, men även också att den är inte, det är inte ett hot för mig som lärare, utan den är en medhjälp. Det är det jag vill, jag själv tycker att det är. Jag kommer prata om mer det alldeles strax i filmen. Men det här är bara en bild av hur det ser ut, så ni skulle kunna själva förstå hur man gör och kommer in. Men även också använda sig av själva AI:n. Testa gärna. Okej, så nu har vi bekantat oss med då bland annat ChatGTP och hur det ser ut. Och nu ska vi ta och titta lite grann på vad finns det sagt utifrån ett forskningsperspektiv om det här ämnet. Skolverket, de har släppt en artikel som heter Artificiell intelligens i skolan kräver ökad insikt hos lärarna. Den släpptes 2020 och den är en presentation av forskning och olika forskningsresultat. Och sammanfattningsvis så är det tre stycken saker som lyfts i den här artikeln. Det ena är då att möjligheterna med AI i skolan är många. Bland annat då till exempel att kunna ge snabb och riktad återkoppling till eleverna utifrån deras prestationer. Och det skulle då kunna hjälpa oss lärare att individualisera undervisningen i högre grad. Här frågade jag även också ChatGTP själv på ett globalt perspektiv. Vad kan man säga där? Jo, då har man bland annat testat att använda sig av AI i Hongkong och i Taiwan. Där man har då sett en ökning på ungefär 32% av elevernas resultat i matematik då. När man använt sig av just den här typen av AI för att kunna ge eleverna ett mer riktat stöd och hjälp framåt. Sen så beskriver det den här forskningsöversikten från Skolverket då, så skriver de så här, citat, att adaptiv datorstödd undervisning verkar dock inte bara ge fördelar, eftersom automatisk adaptivitet kan utmana lärarens yrkeskompetens, slutcitat. Ja, okej, vad betyder det här då? Jo, då har man alltså tittat lite grann på hur lärare förhåller sig till AI och känner att okej, om jag överlåter då en del av det här bedömningsarbetet och feedbacken som jag ska ge eleverna, om jag ger det till en dator, då finns det lärare som upplever att nej, men det här känns inte bra. Att man kan känna att någon annan gör det åt den, eller att man kanske är osäker på att AI gör ett bra jobb. Och det här tycker jag är en väldigt intressant fråga, och jag ska komma in på det lite mer sen också när vi ska diskutera då mina tankar om det här. Men just det att det finns den här känslan att okej, men vi vet inte exakt hur man ska göra och arbeta med AI i skolans värld. Och det leder oss då in på den tredje punkten som nämns i den här presentationen av forskning från Skolverket. Man påtalar vikten av utbildning. Framförallt hos oss lärare. Och anledningen till det är då för att vi ska öka likvärdigheten i svenska skolor. Tidigare då kan det till exempel ha varit, men okej, likvärdighet utifrån, har alla tillgång till datorer? Vissa kommuner ger datorer till eleverna. Alla kanske inte har lika goda förutsättningar på det sättet. Det blir en likvärdighetsfråga om man får de verktygen. Och här problematiserar man det faktum att tänk i framtiden när vissa skolor har utbildade lärare som kan användas av AI som ger dem en fördel eller ger dem en möjlighet att arbeta på ett visst sätt då. Och att då på så vis så trycker de i de här artiklarna då på att lärare behöver kunna både använda sig av AI men även också känna till vad eleverna kan göra när de har det här verktyget så nära till hands. Och även det här också lyfter ju ChatGTP själv när jag frågade den också, men okej, vad kan vi se här då? Jo, då märker man att internationellt sett, för att jag frågade den att göra en syntes av den forskning som finns där ute,
att framförallt det största utvecklingsområdet det är att utbilda undervisande personal till att kunna känna till hur det funkar, vad man kan göra med det och även också då på så sätt kunna känna att man får en likvärdig nivå för de elever där ute som möter oss lärare, att vi har liksom goda kunskaper. Då kommer vi in på den sista delen då som är mina reflektioner, för jag har fått frågor från mina kollegor som har sett mig använda det här, jag pratar gott om det. Det finns såklart också baksidor, så jag tänker nu ska jag ta en tillfälle och kunna reflektera lite grann vilka möjligheter och utmaningar ser jag med det här. Så jag börjar med möjligheterna. Till exempel så har jag i min egen undervisning då haft en AI, eller i det här fallet ChatGTP, som en typ av medpedagog. Det jag har gjort då, det är att jag, när jag till exempel planerat, när jag har gjort långsiktiga tabeller över lektioner, ni som har tittat på den här kanalen känner ju till hur jag gör på det viset. Men även också mina lektioner, när jag skapat föreläsningar, gjort övningar och prov, då har jag alltid matat in de tankarna i ChatGTP och sagt, jag har tänkt att göra det här, vad tycker du om det? Eller till exempel, det här är en artikel som jag vill att eleverna ska läsa. Utifrån den kan du ta fram 20 stycken ord, vokabulär som eleverna bör lära sig för att kunna förstå innehållet och så vidare, så kan den göra det åt mig eller tipsa mig om så här, okej, den här typen av grammatik är vanlig i den här uppsatsen eller den här texten eller den här filmen eller vad det nu är för någonting, och på så sätt så kan den hjälpa mig som en medpedagog att bolla idéer, skapa underlag istället för att jag ska sitta och lägga tid på att till exempel hitta på provfrågor eller instuderingsfrågor till en text. Så kan den göra det åt mig och så kan jag lägga tiden istället på att stötta eleverna när de hör av sig eller förklara saker för dem. Utifrån ett elevperspektiv så kan en elev då använda ChatGTP för att sammanfatta större delar av ett innehåll, till exempel om de har en mängd texter eller till exempel ett komplext ämnesområde som de har kanske svårt att inledningsvis förstå. Låt oss ta till exempel att jag undervisar elever i talstruktur och talteori, retoriska knep, och då ska man kunna fråga ChatGTP, men du, kan du förklara för mig hur funkar det med att hålla ett tal utifrån en motiverande struktur till exempel, och så kan då eleverna få hjälp med det på en gång. Eller till exempel det jag har gjort med mina elever, det är att jag har bett dem fråga ChatGTP att okej, kan du förklara för mig det här innehållet? Och så gör de själv en egen förklaring och så jämför de två. Eller till exempel att jag har en klasskompis som har varit borta från den här lektionen. Hur skulle du sammanfatta den lektionen för den eleven? Och så får de bolla och jämföra sina förslag och idéer då med den här AI:n. Och sen avslutningsvis då med möjligheter, jag tänker annan typ av personal som finns på skolan, andra yrkesroller. Till exempel så finns det en otrolig administrativ styrka i ChatGTP, jag har gjort vaktscheman, jag har gjort olika tabeller, uträkningar och sånt där som kan hjälpa oss att väldigt, väldigt snabbt få fram den typen av innehåll. Om man till exempel arbetar med Excel eller till exempel att man som rektor skulle kunna be den skriva sitt avslutningstal och så får man ett utkast på ett tal. Och så kan man använda det och anpassa det efter de man ska prata framför. Och på så sätt så kan man tjäna väldigt mycket tid och utgå från det här. Och sen kommer vi då såklart till utmaningarna. Ja, okej. Bland den främsta utmaningen som jag ser det med den här typen av textgenererande, alltså textbaserad AI, det är att vi måste ha ännu fler av våra bedömningsaktiviteter på plats i skolan under en lärares uppsyn. Vad det här betyder, det är alltså att jag tror att, eller jag skulle vilja säga att jag tycker det här, för jag ser själv behovet av det, att vi måste säga farväl till hemuppgifter, säga farväl till hemtentor, farväl till inlämningar av olika dess slag. För tidigare så kan det ha funnits en kanske ett syskon eller en klasskamrat som har varit spökförfattare för det eleverna har visat, och så får de det som ett underlag för bedömning och lärare sitter, men vem är det som är bakom det här och kanske inte känner till vem som är urkunden. Det nu i ännu högre grad är avgörande. När jag kan då generera en 600 ords uppsats på blott några sekunder, så undanröjer det all form av möjlighet till en rättssäker bedömning. Så där tänker jag att den stora utmaningen är att vi allihopa behöver tänka ut, hur kan jag på ett bättre och mer rättssäkert vis ge eleverna möjlighet att visa det de har lärt sig, men på plats i skolan.
Sen vill jag också trycka på det kritiska tänkandet och källkritiken när det kommer till det, den typen av innehåll som en AI kan generera. För om man går in på ChatGPT till exempel, så står det ganska tydligt att det finns begränsningar. Till exempel att den inte har fullständig kunskap, den är inte allsvetande. Men även också att det kan begå misstag. Och det märkte jag själv till exempel när en känd jazzgitarrist som heter Ulf Wakenius skulle komma och spela i en liten stad nära där jag bor. Och så frågade jag sig, men varför kom han just till Skutskär för? Har Ulf Wakenius en relation till Skutskär, den här staden då? Och då sa ChatGPT, ja men det har den, och så gav jättemånga anledningar varför. Men de stämde inte. Så ibland så har ju den också fel såklart. Och det är någonting som vi bör tänka på, att alltid granska det innehåll som kommer. Tänk det som ett stöd, tänk det som en hjälp, men var alltid källkritisk och var alltid noggrann med att titta på vart kommer det ifrån och dubbelkolla källor. Det ska man ju alltid göra, såklart. Så sammanfattningsvis hörni, så kan vi säga så här att AI, det är ett otroligt kraftfullt pedagogiskt verktyg i skolans värld, både för alltså jag själv som lärare, men även också för elever. Och att det kan vi se då att forskningsrapporter beskriver också att, men vi som lärare behöver ha utbildning för att det ska kunna bli ännu bättre. Jag som lärare, men även elever, kan använda AI som ett stöd och med den här egentligen gränslösa potentialen kunna få en otrolig mängd stöd. Till exempel skapa övningar, skapa prov eller till exempel hjälpa eleverna utifrån deras olika behov och förutsättningar. Och sen avslutningsvis så behöver vi tänka på hur vi skapar rättssäkra bedömningar där eleverna kan visa sina kunskaper på plats. Jag tänker att AI kan hjälpa eleverna under lärandeprocessen, men likt många andra fall så ska eleverna på egen hand och på egna ben kunna visa vad de har lärt sig utan detta stöd. Och det finns så mycket att prata om. Det finns en mängd olika saker som jag skulle vilja gå in på djupet här. Så jag tänker att jag kommer göra flera stycken filmer om AI, till exempel om hur man kan skapa lektioner eller hur jag har gjort det eller hur jag har skapat övningar och prov eller hur jag till exempel har bett den ta fram olika nivåer på elevtexter och elevsvar och hjälpt mig bedöma och analysera dem. Det finns otroligt mycket att göra och det är jättespännande. Så jag kommer skapa en serie filmer. Jag har redan nu planerat åtminstone 9-10 stycken filmer på det här området, för jag tycker det är så otroligt starkt och det finns så mycket att göra och jag hoppas att ni är intresserade av att ta del av dem. Avslutningsvis då, om ni har tyckt att den här filmen har varit intressant får ni jättegärna ge den en tummen upp eller dela den till exempel med en kollega eller en vän som ni tror skulle kunna tycka att innehållet vore intressant. Ni kan även också lämna en vänlig kommentar nedanför. Så genom att höra av er, att genom att prenumerera på den här kanalen, kommentera jättegärna. Vad tycker ni? Vad tänker ni? Vad vill ni veta om AI i skolan? Hör av er och jag ser fram emot att kunna försöka möta upp de tankarna, bolla mer och skapa det här tillsammans. För att vi tillsammans ska kunna lära oss mer om hur vi kan använda AI i skolans värld för att göra vår utbildning så bra som möjligt för våra elevers skull. Tack så jättemycket för att ni tittat. Mitt namn är Feke och på återseende.